Lösa Cajun-systemet. Vi skulle kunna göra att vi kallar den för 1 och den här för 2. Jag skulle ju säga så här, använd 2an då, som är i minus 3 är lika med 3x. Aha. 3x. Och då har jag minus 3 där. Och det skulle jag läsa ut y. Där. Det skulle vara det enklaste för mig just nu. Så har jag den 0. Så y är lika med 3x plus 3. Då har jag den här som är tillfällig. Oftast kallar man för 3. Då ska jag använda 1an. När jag har använt 2an för att lösa ut y. Jag kan inte använda det igen. Så jag måste använda det 1an. Det är ett måste. Så sätter jag 3x plus 3y är lika med 3. När man har gjort den så använder man det 3an som jag har skrivit där. Så 3x plus 3y. Ser du att y där har värde 3x plus 3. Så jag multiplicerar den. 3x plus 3. Alltså den här hela i parentesen är y. Är lika med 3. Så är det 3x plus 9x plus 9. Är lika med 3. Så är det minus 9. Minus 9. Så har jag 12x är lika med negativ 6. Dividera med 12. Jag är för låg nu. 12. Så har jag. Var är jag nu? X är lika med negativ 1/2. Förkortar man det med. Med 6, så har jag negativ 1/2. När jag är klart med den så använder jag 2an igen. Så skriver jag 2an här på sidan. Så y minus 3 är lika med 3x. Andra använder 3an. Det är också okej. Okay. Ja, kanske det är bättre. Och jag använder 3an här. Det är bättre att använda. Är lika med 3x plus 3. Därför där är redan löst ut. Så är jag är lika med 3 multiplicerar med 1/2 negativ plus 3. Så ser ni att den här är negativ 1,5. Negativ 1,5 plus 3. Så har jag i är positiv 1,5 eller 3/2 också, så heter det. Så jag vill skriva på bruktal. När ni är så pass hög i er matematik nu, så om ni kan, så skriv den i bruktal. Så att ni lär er att nästan allting kan man göra till rationella tal. Särskilt när det är en tredjedel till exempel. Den är sedan ett måste om de säger att ni ska svara exakt. Så den är sedan ett måste att ni ska skriva den i bruktal. 1/2 och 3/2.